då när jag väl vaknar så inser jag att jag har inga kläder på mig på underdelen av min kropp. Och det är 100% säkert på att jag själv inte har tagit av dem. Och min första tanke då var ju liksom att det här har inte jag gått med på, vad håller han på med? Och jag puttar bort honom och frågar liksom, vad är det som händer? Och han börjar tjata och liksom, han försöker ju få mig att ändra mig och vilja gå med på någonting som jag från början har sagt att jag inte vill göra. Året var 2012. Den då 20-åriga fotbollsspelaren Alexandra Nord hade precis flyttat till London och under en utekväll träffade hon en av Premier Leagues mest kända fotbollsspelare. Han fick snabbt upp ögonen för henne, men hon visade tydligt att hon inte var intresserad. Alexandra sprang sen på fotbollsstjärnan fler lördagskvällar den hösten och under den sista kvällen övertalade spelaren i fråga henne att hoppa in i hans bil. Men istället för att vänta på Alexandras kompis ville han köra och köpa mat till henne för att få henne att nyktra till. Och därefter styrde han kosan till ett hotell, trots att Alexandra inte ville det. Spelaren lovade då att hon skulle få ett eget rum, men inte heller det levde han upp till. Sen när vi väl kommer upp till vad jag trodde var rummen så visade sig att det bara var ett rum. Och jag var väldigt tydlig redan där och då att ingenting skulle hända. Och det sista jag minns är att jag ligger på sängen med alla mina kläder på mig och är väldigt tydlig med liksom att jag vill inte göra någonting. När hon vaknade morgonen efter kände hon direkt att någonting inte stämde. Hon var avklädd på nederdelen av kroppen och hennes strumpbyxor var trasiga. Och intill i hotellsängen låg fotbollsspelaren utan kläder med händerna på hennes kropp. Jag känner att någon liksom tar på mina privata delar och det tar en stund för mig att fatta vad som faktiskt händer och vart jag är och vem jag är med. Och jag skämdes jättemycket och jag började tänka, liksom, har jag sagt att jag vill det här eller har jag visat, har jag varit otydlig i mitt kroppsspråk? Och jag tror att jag skyllde mycket och försökte hitta ursäkter åt honom för att göra hans beteende okej. Men i slutet av dagen så tror jag att jag verkligen skämdes. Varför tror du att du skämdes då? Jag tror man känner en form av skam. Och jag minns att liksom jag hade min korta klänning och ja, man ska säga, klubbkläder. Och jag hade ingen jacka och jag visste inte hur jag skulle komma hem. Och det var mycket så här små saker som man kände att man kände sig så här billig och som att det var okej. Att han gjorde som han gjorde och att det var mitt eget fel att det blev som det blev. Så jag la nog mycket, mycket skuld på mig själv helt enkelt. Efter den här händelsen, har du haft någon kontakt eller träffat honom igen efter det som hände på hotellet? Jag har inte pratat med honom. Däremot har hans manager, han ringde ju mig dagen efter, tror jag, eller två dagar efter, någonting sånt. Och ville nog göra sig säker på att jag inte skulle prata om händelsen och att det skulle förstöra hans karriär. Och kanske inte bokstavligen förstöra hans karriär, men lite det här att han hade fru och hon var gravid och det var mycket dittan och dattan. Och att, lite så här skrämsel, tror jag, att du ska inte tro liksom att det är någonting som är fel. Det är ju inget fel som har hänt här. Liksom, de ville verkligen klargöra det, tror jag. Så någonstans tror jag väl att han visste om att det han hade gjort var fel. Men jag skämdes och jag sa bara att jag skulle inte berätta för någon. Liksom.